Idag får vi ett av börsens mest spännande högaktuella bolag. Det här är ett bolag som gick från ESG-ratad till extremt, extremt populär bland småsparare och annat. Och nu har vi fått in CFO. -n. Jag säger Christian Luiga, varmt välkommen hit från Saab. Tack så hemskt mycket. Det jättekul att vara här. Och beskrivningen var lite grann. För mass... alltså, under jättemånga år så var det ESG och ska man ha vapen och så vidare. Och sen skedde kriget i Ukraina, plötsligt blev ni högaktuella. Alla pratade om er. Känner ni av att det har blivit en förändring i intresset kring ett bolag? Absolut. Alltså, och det, har vi, det har vi känt av i alla eh, element och stakeholder-situationer. Eh, så att, så att det, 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 det man tänker på först är ju då börsen. Och, och där skedde det kan man säga en typ av explosion. Jag kan komma tillbaka till den lite grann om du vill, men där egentligen i och med dagen för kriget så, så flippade hela systemet. Och, och då kan man fråga sig då, har det flippat helt? Nej, det har det inte gjort. Men det blev liksom en förändring där det blev väldigt intressant att köpa Saab och andra försvarsaktier. Och det är av två skäl. Dels eh, eh, kanske då hela ESG-frågan vi pratar om. Men dels också förstås att aha, det kommer tillväxt och, och eh, lönsamhet som kommer öka i det här bolaget jämfört med resten av börsen där det känns som att vi kommer att ha en recension. Så att det är två element som driver det faktumet. Och i slutändan så driver ju pengar väldigt mycket också hur vi ser på saker i världen, tyvärr. Eh, eh, men, men, eh, så det är ena elementet. Men även när det gäller leverantörer, anställda, vår relation och förhållningssätt, hur vi kan jobba tillsammans med kund. I alla element så blev den här, den här diskussionen runt ESG... Det vill säga, där Vårt syfte att finnas till för att försvara landets gränser och vår befolkning, för att, för att vi ska få ha vår frihet och bestämma precis vad vi vill. och inte någon annan vill. Det, det syftet liksom kom tillbaka som en... en äh, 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 Flugor till en komocka, tänkte jag säga. Men alltså, du förstår vad jag menar? Det gick väldigt, gick väldigt fort. Och det har gått väldigt fort. Även om det har tagit ett år för mycket av det här att landa så ett år är ganska kort tid för en sån stor förändring som har legat i träda ganska länge. Men när man kikar på just er så blir jag ju lite chockad lite då och då över hur många olika typer av produkter ni gör. Skulle du kunna ge en sammanfattning? Jag tror många har koll på att ni gör flyg, stridsflyg. Mm. Många har koll på kanske att ni gör liksom ubåtar och så vidare. Men någon summering av era delar? Ja, men det där är en bra fråga. Jag, jag, fick, jag, jag har inte varit på Saab så länge, jag har varit ungefär tre år på Saab. den första min mamma frågade var ju liksom, också då när jag sa att jag ska börja jobba på Saab. ha bilarna eller? <laughs> Exakt. Uh, och det enda vi inte gör, det är ju bilar och vi gör i princip inga fordon som är markdrivna fordon. Uh, så, att, så att allt på hjul kan man säga, det kan man ta bort. Men, men vad gör vi då? då? Uh, så så hissversionen på det, det är att vi gör saker i luften, vi gör saker i vattnet och vi gör saker på land. Och I luften så gör vi i, i huvudsak stridsflygplan men vi gör även, även brandflyg för Sverige. Vi, gör ambulans, vi servar ambulansflyg, vi, vi jobbar med det som är inom flyg, vi jobbar med målflyg och vi jobbar med en ny variant av, av samarbete med, med Boeing på, på träningsflygplan i USA. Så här, vi jobbar med, med, med flygplan. Sen jobbar, det gör vi i luften då. Och sen jobbar vi på, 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 i vattnet och då har vi vårt huvudsakliga område som är under vatten, ubåtar. Där är vi världsbäst på att göra konventionella ubåtar. Så det är, liksom, det är en grund. Men utöver det, eftersom vi har ett stort varv så gör vi också, eh, jobbar vi med ytfartyg och service, underhåll uppgraderingar på dem. och uppgraderingar. Vi jobbar med att bygga svensk stridsbåt eh, 90, och så vidare. Så vi gör saker där eh, på ytsidan också, men det gör vi på vattnet. Och vad gör vi på land? då? Ja, där, gör vi, där gör vi sånt som har blivit väldigt populärt nu i, i och med att kriget drar sådana resurser och, och att det är viktigt att kunna försvara sig på land. Sånt som kallas för antitankvapen, det vill säga Eh, granatgevär och sånt som ska slå ut en stridsvagn som du bär på, på ryggen och, och skjuter iväg. Eh, det gör vi. Vi gör också eh, missiler, eh, både såna som, som kan skjuta ner flygplan och såna som kan skjuta ner båtar och annat. Så, så missiler jobbar vi mycket med, både i samarbete med andra och själva. Sen gör vi också kamouflagenät och vi gör, vi gör faktiskt fältsjukhus. Vi säljer fältsjukhus till Australien för 4 miljarder. Vi gör väldigt mycket saker på land som ingår här. Vi underhåller och servar och uppgraderar det som är det tekniska i ett stridsfordon. Så när BAE fick en stor order nu så fick vi en sidorder på det att hjälpa dem. Så ni är underleverantör också? Ja, vi är både huvudleverantör och underleverantör och partner i den här världen. Och, och sen, och det kan vi också komma tillbaka till sen. Och sen då har vi de här eh, eh, områdena då. Och sen gör vi träningsutbildning också till soldater på land. Så vi är en av de största i världen på att jobba med utbildning. Så vi jobbar med utbildade svenska soldater eh, med utrustning, vilka spel de ska gå igenom och hur de ska utvärderas. Men vi gör det även för marinkåren i USA, för Tyskland eh, och andra länder. Vi gör alltså med utbildning. Eh, och sen har vi då dem, det är land och så är det på vatten och så är det i luften. Sen har vi en enhet som vi kallar för surveillance och det är då alla sensorer som du använder i alla de här elementen. Så du behöver till exempel en radar i ett flygplan, du behöver en radar på en båt och du behöver en radar på land som antingen står på ett stativ eller åker omkring på ett fordon. Det, det är då en radar som vi tillverkar och den går ju kors över alla element, så det är inte så att en radar är ju bara på vattnet. Så gör vi rad radarer och vi gör system. Så stridsledningssystem, systemet som ska hantera att se fienden och sen kunna göra så att missilen går iväg. Alla de här systemen är en ganska stor del av allting som också är i värdekedjan. Så du ser, nu blev det väldigt brett och ja, komplext. Ja, men det är, ju, det är för att ni är ett så otroligt ja. komplext och stort bolag på det sättet. Och sen utöver det då, så, så gör vi även viss del tra, vet det, civilt, äh, delar. bland annat så jobbar vi med äh, flygplatser som ska vara vet det, äh, utan personal. Äh, jobbar med remote towers, som vi kallar det för. Och sen har vi ett konsultbolag på det, som är okay. 2200 anställda, som jobbar både mot totalförsvaret, men också mot industrin med industriutveckling men också med, med, med att, att utbilda eh, och jobba med försvaret och med FNV och med, med MSB och andra Men hur vi tar oss vidare inom totalförsvaret inklusive väldigt många cyberfrågor eh, och där vi har väldigt många, 400 personer som jobbar med cyber. Så vi, vi är extremt breda och det gör oss väldigt eh, intressanta och attraktiva i både det som händer nu men också som en partner. Och om jag då frågar... för i Ukraina kom någon gång i februari. Sen var det i er Q4, om jag inte missminner mig den ni fick rekordstor orderingång, när det verkligen blev det här uppsvingat. Vad var det som hände? Varför kom det just i Q4, de här orderna? Varför blev allting koncentrerat till just då? Var det då egentligen regeringen hade ställt om sig? Ja, inte regeringen. Man får komma ihåg att... Eh, regeringar runt om i världen de kom ut ganska snabbt och sa att vi måste öka ambitionsnivån. Så där kan man säga att regeringen har ställt om sig. Men från att en regering har ställt om sig till att det blir beslutat med budgetmandat och att det passar med att försvaret har fått en, ett uppdrag att se hur skulle ni vilja använda de här pengarna, till att det sen Går in i inköpsmodulen som heter FNB för att de ska kunna på ett vettigt sätt skydda skattebetalarnas pengar och göra en upphandling på ett vettigt sätt så inte bara det springer iväg. Så är det ju en tidsprocess i det här, och den, den tidsprocessen tog väl ungefär så lång tid från, från det. Men det, det sagt, så det började sig köpa lite saker innan som var mer akut. Men, men de stora blocken kom ju då successivt över tid, och det här är inte slutet. Det här fortsätter ju nu med med att, att ÖB lägger fram sin syn på hur skulle vi kunna trappa upp de här, de här eh, eh, inom ramen för den budget som, som, som regeringen ser. Vad skulle jag kunna åstadkomma med det för att uppnå det mål och syfte som vi har i, inom svenska försvaret? Så att det där kommer ju fortsätta och det är ju svåra beslut för att du kan ju inte bara gå och säga vi köper lite stridsflygplan. Det genererar ju kostnader efteråt, men också så så är det så att du kan inte bara köpa ett, du måste liksom hitta ett system för hur köper du det över tid. Så du måste få väldigt bra perspektiv på budgeten. Så jag har viss respekt för att det tar en del tid för, för systemet att jobba igenom det. Men om man tar de större orderna, eller de, alltså, de ordrar där det är, är dyra enhetspriser och så, så brukar mm. det alltid finnas en risk att det blir några komplikationer, det blir något som blir försenat och sånt. Hur stor risk finns det för produktionen, att det kan stöka till? Nej, men Det kan stöka till i produktionen, definitivt. Det har det gjort för oss. Det gör det lite varje dag. Vi är inga unika där allting går på räls, men vi hanterar det mesta varje dag också. Så att både när det gäller värdekedjan in, det vill säga att få in underleverantörsmaterial men också oss själva med att ha rätt personal, att inte någon blir sjuk och sånt där. Det är sånt vi jobbar med varje dag. Det finns ju ingen, ingen, ingen perfekt eh, situation för oss. Men på marginalen så har det inte varit någon, någon effekt för vår möjlighet att leverera. Och jag, jag, jag kan säga det att covid var bra för oss. Eh, covid var jobbig för oss. För, för den som tittar på våra siffror 2020 så fick vi ta en ganska stor hit på vår resultaträkning. Och I Q3 så, så belastades det ganska hårt och, och det blev, blev en tuff. Men hela det arbetet vi tvingades igenom inom ramen för covid att folk var sjuka och att leverantörer var sena och inte kunde leverera fick oss att fundera igenom. Och vi tog eh, liksom, tur i oturen. Så var vi, och man kan säga, det var inte bara liksom smarthet, utan vi, det var lite tur att vi, vi bestämde oss för att låt oss utnyttja den här coviden för att fundera igenom hur vi blir bättre. Och genom att vi hade då funderat igenom på vad fasen har vi för problem i värdekedjan när det gäller leverantörer och vad har vi för problem när inte den personalen är in och gör den svarven? Då får vi liksom inte till den grejen som ska in på Gripen och då får vi inte på vingen. Alltså, vi, fick, vi fick tänka till en extra gång i praktiken. Man har ofta tänkt igenom i sina modeller, men vi fick ju verkligen träna på det. Och det gjorde oss starkare nu när, när vi fick den här eh, eh, omgången med, med ökning av ordrar och vi ska öka kapaciteten nu kraftigt. Så baserat på det så känner vi oss mycket tryggare med, med den här resan framåt. Men om vi fastnar där, vi har ju fått in jättemånga tittarfrågor. Och för att skicka in tittarfrågor till kommande intervjuer, så Nordnet Ara heter jag på Twitter och det är där vi brukar fråga. Och då var det en fråga från axeldiplomaten som undrar. Eh, hur stor... Eh, nej det var inte axeldiplomaten, Det var en annan person mm. som undrar. Hur stor beroende har ni av eh, internationella underleverantörer och annat för att eh, få ihop er produktion? Är vi eh, väldigt beroende av att få in material, eh, avancerade chip från utlandet? Det är vi definitivt, men vi, vi är inte beroende kanske i samma utsträckning som många andra industrier. Så det, finns, och det kommer ut två, två aspekter. Dels så, genom att vi certifierar mycket av det vi, vi jobbar med, så jobbar vi ofta långsiktigt med vissa leverantörer. Och då får vi både en relation och en, en trygghet i den leveransen som är annorlunda. Om, om jag, nu hittar jag på, om jag tillverkar kylskåp, då kanske jag måste shoppa runt lite mer för att, för att hitta bra priser, för det är sån press på, på tillverkningskostnaden. Men om vi har kommit överens med det svenska kunden till exempel att vi vill ha det här materialet för det är så väldigt speciellt och det är väldigt bra för att kunna göra en ubåt väldigt säker eller väldigt tyst. Och vi har kommit överens med att vi tar den kostnaden gemensamt för att göra det här till världens bästa produkt. Då skapar vi en relation, kanske över 14-15 år, med den här leverantören. Och då blir det inte lika så eh, att vi blir utkastade eller får lika stora problem. Så det, det är en, Vår relation med leverantörer är väldigt stark, så det, det, det är en, en, en utgångspunkt. Den andra är att vi, av säkerhetsskäl, har koncentrerat vår leveranskedja närmare Sverige. Eh, dels måste vi vara noga med att vi inte har något kinesiskt innehåll, av, av förklarliga skäl, och vi måste liksom ligga närmare Sverige, och vi har väldigt många leverantörer i Sverige av säkerhetsskäl. Och det gör att vi också har haft bättre kontroll på, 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 på transporter. Transporter har varit ett stort problem under hela pandemin. Så, så har det blivit lättare. Så det, det är ett annat element. Det, det tredje elementet är att vi har, eh, på gott och ont, så har vi ofta köpt in material tidigt i processen. Eh, vi har inte haft samma krav på oss att att ha en snabb turnaround, liksom, first in, first out, och det ska gå fort och just in time. Och, och det gör att när, när vi får lite mer problem, då har vi lite ledtid att lösa problemet. Vi får problem, men vi får tid att lösa problemet. Vi kanske har, oj, vi har, vi har nio månader på oss att lösa det här problemet, det inte bara två månader. Och det gör att vi har fått lite tid. Så det, det är exempel på varför vi kanske då har inte haft samma problem som många andra. Men tror det. Vi har problem varje dag, men, okay. men vi, vi löser dem då kanske inom ramen från att ha lite extra lager. Vi kanske löser dem inom ramen för att vi har haft den här relationen och ledtiden och så vidare. Så det, det gör det lite enklare för oss. Och vi kommer onekligen komma in på lite politik och annat och då har vi fått in en fråga från Aktiedepartementet som undrar. Eh, räcker det med att ett land som Sverige spenderar 2 av sin BNP försvar. Behövs det mer? Eh, vad tycker du? Eh, nu ska jag inte jag svara för, för sab på vad, vad, vad Sverige behöver. Eh, personligen kan jag tro att det kan vara utmanande för hela Europa att, att bara gå på, på 2 procent. Men det beror på hur man bestämmer sig för att göra det över tid och, och hur man vill ha en puckel eller inte. Men om du tittar på den den, den insats som görs mot Ukraina från de här länderna som är våra kunder idag så kan man ändå fråga sig... Med den, med den peng som, som man uttrycker att man har använt så kan det vara utmanande med 2%. Så kan jag uttrycka det. Så, att, så att jag vill inte lägga mig i vad Vi förhåller oss till vad politikerna bestämmer och försöker jobba med vår kund på bästa sätt. Men med tanke på de leveranser som har gjorts och, och, och med den ambition man har så kan det bli utmanande. Okay, jag tolkar det som att det kan bli högre än 2 mm. om man ska nå mm. sina ambitioner. Absolut. Och eh, Om vi då går in på just Ukraina. Mm. Där har det varit mycket användande av drönare. Och, eh, om man tar till exempel att Ryssland använder Shahed-drönare från Iran så kostar det liksom eh, 20 000 dollar mm. att göra. Men att skjuta ner dem kostar mångdubbelt. Mm. Hur ser ni på den ekvationen, att det är, det är dyrt att skjuta ner det är väldigt billigt att göra en drönare luftvärn. Kan man effektivisera det, få ner kostnaden på något sätt? Absolut, och det görs mycket jobb på det och vi deltar på olika sätt. Jag kommer inte gå in i detalj på det, även om du frågar det. Men, men alltså, vi deltar på olika sätt och tittar över. Eftersom vi jobbar med olika typer av sensorer och vi jobbar med olika typer av system. Så, så i, i den frågan så, så är vi väldigt intresserade av den här delen också. Men vi börjar med att Ja, det är väldigt dyrt att skjuta ner en drönare, men det drönaren kan förstöra kan vara ännu dyrare. Så om du flyger en billig drönare mot ett kärnkraftverk så är en missil på, på ett par miljoner inte så farligt dyrt för att skydda det. Så att det, det är ja. ett perspektiv på det. Samtidigt, då, så eftersom drönarna kan komma så mycket i mängd, så, så kommer det inte vara hållbart över tid att hålla på att skjuta väldigt dyra missiler på drönare. Det kommer inte fungera, så därför kommer det att man behöva utveckla olika sätt att ta ner drönare och för olika mål. Man kanske behåller väldigt dyra, väldigt precisa bättre motmedel på de ställen där det är väldigt värdefullt att skjuta. till exempel ett kärnkraftverk eller någonting annat. Medan man på andra ställen kommer jobba med olika metoder av att både störa ut skjuta ner, eller, eller göra att de blir, liksom blir förvildade eller ha mördardrönare tillbaka. Ännu billigare drönare som kör in i de andra drönarna. Alltså det finns alla varianter på idéer där ute just nu som man jobbar väldigt aktivt i många länder med att, att titta på. Vad kan man göra och för vilken typ av drönare? För det finns ju en kategorikatalog som är jättelång som du säger, från jättesmå till jättestora. Och vi har fått in många frågor på just det, mm. eh, och bland annat just för er Saab. Kollar ni på drönare? Försöker ni utveckla egna nya drönare utefter hur kriget har gått? Jag, jag vill inte gå in på exakt vad vi gör på drönarsidan, men vi. Men gör ni någonting på det? Vi, vi jobbar med drönarfrågan både som som Uh, det, motmedel och som, som uh, ett attackmedel. Och ett attackmedel behöver inte vara att den skjuter någonting Det kan ju vara att man, man jobbar med, med uh, elektronisk uh, krigföring. Så att, så att vi, och det är väldigt vanligt idag med elektron. Det är en ganska viktig del i krigsföring idag. elektronisk krigsföring Det är en av de liksom viktigare parametrarna som man glömmer bort att eh, Varför kan man kanske inte flyga upp med flygplan? För man är så orolig för motpartens elektroniska störningsmedel. som gör att, Ni kommer du ihåg att det var något flygplan utanför Ukraina som var civil som tappade all kontroll ett tag där. Så man kan störa ut plan, man kan göra andra saker för att förstöra för motståndaren. Så, att, så att vi jobbar med alla de elementen på olika sätt. Med, kanske med partners och kanske inte med partners. Men vi är egentligen inte ett bolag som, som bygger billiga drönare. För att, det är egentligen bara ett, ett fordon. Ett, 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 det är liksom en plattform som, ska, som är ganska enkel och billig för att göra det, det avancerade. Det är själva fordonet i sig är inte särskilt avancerat. Och det är ju samma sak med ett stridsflygplan idag. Flygplanet i sig är ju ett avancerat verktyg då, men, men det mest fascinerande med Gripen, det är ju systemet Gripen. Inte planet, Det är inte att den gör snygga kurvor, utan det är vad den kan åstadkomma i sig självt, men också i team med både, med både sina rotepartner men också med, med det som händer på land och på vatten. Det är det som är det mest fascinerande med ett system idag. Och Om man då kikar på kriget i Ukraina. Det har ju varit massor massa saker händer, man tar nya lärdomar. Har det varit... Skulle du kunna peka på någonting som överraskat dig mest med kriget rent teknologiskt? militärt? Ja, man ska, det som kanske överraskar mig mest eh, lite grann åt andra hållet är att det är, nu är ett krig i skyttegravar på marken eh, med ställningskrig eh, som är ganska traditionellt eh, i slutändan. Vi pratar ju om, om de här förmågorna hela tiden, men i grunden så, så hamnar vi på marken i skyttegravar. Och, och med ställningskrig som gör det väldigt svårt för båda parter att röra på sig. Så Det var väl lite överraskande att det, det så snabbt blev ett sånt typ av krig. kan man säga. Men sen så tydliggör ju kriget, precis som du säger, tre saker. som tydliggörs. Förvånad eller inte, man håller man på i den här branschen så blir man inte lika förvånad. som kanske man inte håller på med branschen. Men en, en sak som tydligt kommer fram är ju drönarna och dess, dess verkan och användning. En annan sak är ju som är intressant det är att, att reflektera över det hela det här sättet att skjuta missiler. Men det gjorde man ju även i andra länder. I Mellanöstern har man ju jobbat med missil Eh, attacker. Och det är ett ganska hemskt sätt och det är också ett väldigt brutalt sätt eh, som, som, som ryssarna gör det på med, med, mot civila och så vidare. Men hur man då skyddar sig mot ett, ett missil, eh, har ett missilförsvar som inte gör det värt att skicka missilerna. Eh, och det tredje är, som är kanske det mest intressanta, är ju hur i, i, vi kallar det för intelligence. Hur, hur det, som, eh, det här med att, att veta saker hela tiden har så stor betydelse. Så att idag ser du ju med ganska eh, enkla medel på ganska långt avstånd var en fiende förflyttar sig. Så idag är det nästan omöjligt att gömma sig. Vi pratade om när, när jag gjorde militärtjänsten 86, då var det så här. Vi gömmer oss i skogen och så tar vi transporteras och gömmer oss på nytt ställe. Det går inte att gömma sig idag i princip. Och det är någonting att, att ta fasta på, det finns bara ett ställe att gömma sig på i, i princip, och det är under vattnet. Det är u-båtarna är egentligen det enda som är, som är likadant som förut. I övrigt så ser du i princip allting. Och du kan se det på 60 mils håll. Eh, med vår Global Eye, som, som, som är en produkt då, så kan du se skillnad mellan en, en, en fiskmås och en liten drönare ovanför Helsingfors när du flyger över Stockholm. Så, att, så att Det är nivån. På vad du kan se och då, Om du kan då se ett mönster där att oj då, det här verkar vara någonting som är långt, istället för kort och det, det, det rör sig på det här sättet ja, då är det militären troligtvis, som förflyttar sig från den punkten till en annan. Så du kan inte gömma Det, idag. det tror jag är en viktig utgångspunkt, att hela det här med, med sensorsidan som vi har som en stor del, som är den största business i, i, i Saab är faktiskt en väldigt eh, viktig del i framtida krigsföring. Vi på Nordnet inleder ett nytt samarbete med Börsdata. En tjänst som är supersmidig för att hitta olika aktier baserat på till exempel nyckeltal eller aktiestrategier. Och det här är en tjänst som jag själv använder väldigt flitigt för att hitta aktier. Och detta erbjudande går till dig som är Nordnet Private Banking-kund eller Active Trading-kund. Då får du gratis sex månader prövperiod på Börsdata om du inte varit kund där sen tidigare. Men om du skulle vara varit kund där sen tidigare eller efter prövoperioden så får du istället 25 rabatt på tjänsten. Och du kanske tänker, men jag är inte Nordnet private banking-kund. Kan jag bli det? Absolut. Allt du behöver är 2,5 miljoner kronor i samlat kapital hos oss på Nordnet. Och Ett sätt att underlätta det är faktiskt att flytta sin tjänstepension till Nordnet. Då brukar det bli mycket lättare. Och Med de orden säger vi tillbaka till intervjun. Om man då går på, du nämner ofta att ni har bra teknik där och ubåtar verkar du vara extra stolt över. Men vi har ju haft en del diskussioner om spioneri, att spionage, att det kan läcka information, att svensk teknik kan bli stulet och så vidare. Hur trygg är du att det inte läcker ur tekniska hemligheter från Saab till andra makter. Det behöver inte vara Ryssland. Nej, och det är, det är en jättebra kommentar. Alltså, Den det globala världen är att du kan inte vara rädd för Ryssland. Du måste vara liksom paranoid mot, mot hela systemet. Och säkerhet är ju en grundbult i Saab. När jag började på Saab för tre år sedan så märkte jag det definitivt. Jag kunde inte stoppa in ett, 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 ett USB-minne i min dator då, liksom, då låser det datorn i princip. Så att du, liksom, du, du låser in dig själv i, i ett system och, och det är också på gott och ont. Det blir ju lite dyrare och lite mer trögrörligt, men det faktiskt behövs. Men vi ser en ökad trend av incidenter mot bolaget och, och, och det, det som är bra det är att vi märker att vårt sätt att jobba med säkerhet skyddar oss mot dem, både genom cyber men också utanför, alltså, fysiskt. Och då har, vi, då har vi, ju precis som omvärlden, vi fortsätter att utveckla vårt säkerhetstänk från både hur man kommer in och ut, hur man, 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 man jobbar med kulturen, som är extremt viktig, hur vi jobbar med våra system. Och det här gör vi ju tillsammans med våra kund, för att vi äger ju det här tillsammans med kunden. Bygger vi nu båt för Sverige så äger vi det tillsammans med kunden och då måste vi ha ett gemensamt ansvar för säkerheten runt också. också. Om jag hade intervjuat ett helt annat bolag, säg Nibe eller om mm. det hade varit ja, något exporterande bolag. Atlas Copco, Assa De kan ju sälja till hela världen. Ni har ju haft, eftersom det är vapen Mm. så blir det ju en politisk debatt om var Sverige ska sälja var vi inte ska sälja och så. Eh, hur upplever du begränsningen? Nej men Jag, jag har respekt för den. Alltså, det är någonting vi, vi, vi vet att det är så, vi lever med det. Så vi, vi, vi har ju ett system i Sverige, och det finns ju ett sånt system i, i de flesta länder, där, där när vi säljer någonting så behöver vi få ett godkännande. Eh, och det godkännandet utgår då från från en, en utgångspunkt för det här landet i förhållande till både försvarsnytta, och till, till säkerhetspolitiskt och till demokratiska frågor om det är ett lämpligt land att exportera till. Och Det har vi ju, det har ju vi fått förhålla oss till i alla år, så det är ingenting nytt. Så det, det sitter i generna. Och det är ju så enkelt så att om vi säljer till och med ett kamouflagenät till Norge, så måste vi få godkännande så vi är väldigt kontrollerade. Så det är inte, man kan tänka att vi behöva sälja ett kamouflagenät för 5 000 spänn. Och få? Ja, vi måste få. Och det är någonting som är inbyggt i processerna och systemet. Så det, det lever med. Och sen har ju vi då, eh, olika regler. Så när vi har vår tyska verksamhet och de skulle sälja till exempel till UK, då kommer vi behöva gå till tysk myndighet. och fråga vad, vad de tycker om det vi ska sälja från Tyskland till England. Och vi har ju utgått från att vi har byggt upp ett system där vi, vi har vår huvudsakliga saab i Sverige, men med fyra kan man säga, hubbar i världen. Och USA, UK, Tyskland, Australien. Så att man får, det, är den, det är den demokratiska filosofin och styrningen vi får utgå ifrån. när vi, när vi jobbar. Och just nu håller Sverige på att få igenom en Nato-ansökan. Det ser ju, om inget annat, lite grötigt ut eh, ja. rent politiskt. Eh, vad... Hur stor roll spelar det för er om, ni med i, om Sverige kommer med i Nato eller inte? Det är bra för oss. Eh, det är inte livsavgörande för oss. Eh, man kan säga så här, våra produkter de är redan NATO-fierade. Vi har ju Nato-länder som använder våra produkter och vi har ju byggt även in viss Nato-kompatibilitet för Sverige för att de ska kunna medverka i Nato-övningar och jobba med sina bilaterala samarbeten som de har. Så att våra produkter är Nato-fierade. Men däremot så, det, det kan ju vara intressant att se vad, vad får man ut av Nato? Ja, man får ut att man får vara med i deras utvecklingsprojekt. Och Utvecklingsprojekt är väldigt bra för att vara med i, för då får man en större garanti för att vara med eventuellt i en försäljning senare av den typen av produkter som det utvecklingsprojektet riktar in sig på. Alla länder i Nato köper i princip själva och väljer om de vill köpa via Natos inköpsavdelning eller själva. Det finns inget krav på att köpa det. Däremot så köps det en del genom gemensamma upphandlingar och då köper man normalt sett från NATO-länder. Då är det bra också att vara med i, i den, den, den klubben. Eh, sen kan man tycka, ja, men kommer inte Sverige köpa mer från NATO-länder? Ja, det beror ju på vad, vad Sverige vill. Som jag sa, det är frivilligt för varje land inom Nato att bestämma var de vill köpa. Någonting ifrån. någonting Men man kommer ju lite mer i klubben, så nog kommer man bli lite påverkad. Men Men vi tror att det det positiva är mycket större än det negativa. Men har inte det i slutändan att göra med er eget självförtroende för hur ni ligger till i rent teknologiskt? Att om ni är en bättre produkt så kommer det inte finnas något intresse från Sverige att köpa från utlandet? Absolut. Och därför så är liksom grunden i allt vårt arbete det är ju vad nummer ett på det vi håller på med, och ha den här starka portföljen som vi har byggt upp under tiden. Och, och, och det, det håller jag med om 100%. hundra procent. Det är precis så. Eh, sen är det ju så att om Nato bestämmer sig för att vi ska ha ett starkare samarbete runt vissa sensorer för ett visst system, då är det bra att vara med i det samarbetet. Nu, bara genom vår våran ansökan, så fick vi för första gången en förfrågan från Nato just på vår Global Eye. Och, och, och det, det är väldigt intressant för oss att få vara med i den diskussionen. Och det är någonting som kanske inte hade kommit om inte vi hade haft den här Nato-ambitionen. NATO -ambitionen i Sverige. Sen Om Sverige inte kommer med i Nato, så tror jag att vi ändå är med så mycket i Nato nu. Så Det är i princip mer på pappret att vi är med i Nato än, än inte. Och om man tar den frågan att ni vill vara etta på allting... Sverige är ett ganska litet land. och säger att USA lägger ohyggliga mängder pengar på just forskning, utveckling av vapen. Det gör också resten av Europa. Hur mäter sig lilla Sverige? Hur gör ni för att lilla Sverige ska kunna konkurrera globalt? Vad är, vad är det för USP? Liksom? Jag, jag, jag tror att eh, tillsammans med svenska kunden så har vi varit tvungna. Det, det kommer från 1937 när Saab skapades. och... Eh, Eh, Sverige behövde en förmåga, för, för vi var alliansfria och neutrala och vi, vi ville vara utanför alla system. Och då blev det så här, om ni ska vara utanför, då får ni ju on your own. Så då skapades Saab utifrån det, att, att uh, utveckla det Och sen har vi då, utöver det, Sverige, det är inte, det är inte Saab bara, utan vi, sa, du kan ju fråga, varför har Sverige så mycket eh, entreprenörer inom teknik och mjukvara? Varför har vi så mycket bra teknikbolag? ingenjörsbolag eh, överhuvudtaget. Och det är ju nå någonting som har hjälpt Saab, men också Saab har hjälpt till med under de här åren. Så att, så att vi har en bra grogrund i Sverige för att göra något sånt här. Vi är en jättebra industrination med export, så vi har lärt oss det här. Så det, det är nummer ett. Nummer två är då kunden och vi har bestämt oss för att vi måste göra det här. Nummer tre, vi måste göra det också under vissa budgetförutsättningar, för Sverige är ett litet land. Så vi har blivit tvingade att tänka till tillsammans med svenska kunden. Hur fan gör vi det här billigt? Ursäkta att jag svarar. Det är extremt viktigt att hitta den där effektiviteten och det där har vi jobbat med i alla år under den press som har funnits i Sverige. Hur gör vi det här smart från början och tagit oss den tiden? Vi har varit mer hungriga på det än när vi har varit hungriga på att skapa en marknad. Och genom att vi har varit det så har vi fått en konkurrenskraftig produkt och sen har vi kunnat sälja den utomlands. Och en sak som jag tycker var jättekul, om jag tar en tittarfråga igen, mm. så var det en fråga jag verkligen gillade. Eh, hur ser era möjligheter ut att till exempel utveckla eldrivna flyg eh, för regionalflygen? Det är inte riktigt vårt kärnområde. Vi är ett försvarsbolag, men el och med flyg är väldigt intressant. Därför har vi investerat i ett bolag som heter Heart Aerospace. Vi valde att gå in i det. Det är svenskt, det ligger oss nära eh, så vi kan, vi kan ha utbyte. Och Det är en plattform för oss för att, för att både hjälpa dem med hur bygger man flygplan. För vi har ju byggt flygplan tidigare med Saab 2000 och Saab 340 och stridsflygplan. Så vad betyder det att bygga ett flygplan? Men vi kan också få tillbaka vad betyder det att få in det hållbara elementet i, i fordon överhuvudtaget? Men också då in, inom flyg. Och skulle vi hålla på med större drönare kanske i framtiden och sånt där eller, eller som det heter Loyal Wingmans obemannade flyg så kanske el är en intressant element i det. Så det är vårt sätt att, att få ett utbyte. Men det finns inget intresse för er att äh, inte vara så fokuserade på äh, vapen och krig, att försöka gå in mer i de civila områdena? Det finns ju en diversifieringseffekt av det. Ja, äh, men, men äh, den kostar ju också, äh, så, att, så att just nu växer vi ju väldigt kraftigt. Vi har gått ut och sagt att vi kommer växa med, med genomsnitt 10 över nästa fem, fem år. Vi har, vi, vi har sagt också att vi ska växa runt 15 i år. Det, det tar så mycket kraft och energi så att vi fokuserar på det och säkerställer att vi får en bra eh, marknadsposition, men också hanterar eh, vårt ansvar mot kunden att kunna leverera nu ordentligt. Det är viktigare och då kan vi vara med då som sagt var i ett samarbete eller ett ägarskap i Heart, där vi har och, och ett samarbete kopplat till det där vi kan få en utväxling och lära oss. Och jag ska bara ta en tittarfråga som jag som är inne på. Det här med att ni har en jättestor orderingång. Eh, hur ser strategin ut att klara de massiva orderingångarna här och nu? Så att, jag vet att ni har en strategi och ni har jobbat under mm. covid och så vidare. Här och nu jättemycket ordrar. Ni fortsätter få in ordrar och det ska produceras väldigt mycket. Vad är utmaningarna? Eh, utmaningarna är ju, är ju alla eh, som går att tänka sig när man växer. Eh, precis när vi pratar om andra eh, startupbolag eller sådana som snabbväxare så är det ju personal, få dem ombord, utbilda dem, eh, hitta rätt personal. Det handlar om att, att bygga mer kapacitet i vissa delar av värdekedjan, förstå liksom i vilken del av värdekedjan är det, om du ska bygga ett granatgevär, är det montering av sikten som är flaskhalsen? Eller är det att skapa rören? Eller är det något annat som är flaskhalsen för att få upp, upp volymen? Ehm, och sen är det leverantörer och jobba med dem proaktivt och inte komma sist till dem. Och sen nu har vi skapat kapaciteten men nu behöver vi dubbelt så mycket prylar av er. Så att, så att, vi har ju alla dem, men vi bestämde oss ganska tidigt. Så även om vi inte hade fått en massa ordrar under förra sommaren så tog vi ett väldigt moget beslut eh, tillsammans med styrelsen att investera eh, mellan 700 och 900 miljoner. Att inom det som vi kallar för land, Dynamics, eh, heter vår business area. Dynamics det är det som håller på med landbaserat. Och där mycket av de här granatgevären och så, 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 levereras ifrån. Då bestämde vi oss att ta en investeringsbeslut utan att vi hade sett åren. Vi förstod att det kommer eh, komma en, en ketchup-effekt på sidan. Det kommer komma ett behov med tanke på hur mycket som skickas. Så Vi tog det beslutet tidigt, så då är vi redan före kurvan med att, att eh, skapa upp, skala upp vår industrialiseringssida eh, liksom, på, på den sidan. Med att, med att bygga eh, flera lokaler och, och mera maskiner, utbilda mer personal. Eh, men vi gör också sådana saker som att flytta viss produktion nu från Göteborg till England på radarsidan och då tänker man så här. Oj, jo, men det blir jobbigt. Då får de ingenting att göra med den radan där i Göteborg. Nej, men de andra två radarna vi gör där, de växer så det knakar så då får vi utrymme att göra dem där. Och så använder vi lokalen som vi har nere i England som gör undervattensfarkoster idag, som har utrymme där till att göra det här. Och vi vet att engelska kunden gillar den här produkten. Så Vi, vi jobbar så varje dag med, med vår utmaning. Och vi anställer och säkerställer att vi anställer rätt typer av ingenjörer. Och det kanske är lite på gott och ont att det har svalnat av lite grann i Sverige. Och att vi har blivit sedda som ett mer eh, okej okay bolag att jobba för. För den effekten är inte bara okej, okay, faktiskt, någonting man är stolt över att jobba för. Det har gjort att vi har lättare att attrahera personal idag än för ett år sedan. Det märker vi. Sen ett år sedan? För ett år sedan. Vi märker det i ansök, antal ansökningar, vi märker det i intervjuer, vi märker det i allt att, att det finns ett mycket större intresse att jobba för Saab idag än vad det vi gjorde för bara ett år sedan. Vi har fått in många frågor om... Uh, art, det har blivit mycket artilleri ja. i Ukraina och det är brist på artilleri mm. och så vidare. Finns det någon möjlighet att uh, Saab skulle kunna underlätta uh, den bristen av artilleripjäser? Nej, det är ingenting vi håller på med. Däremot så, så underlättar vi för, för en, en, ett försvar eller en militär som behöver skydda sig mot artilleri. Så, så många undrar, liksom, om ni säljer massa nya, mer granatgevär nu till Ukraina, om vi säljer väldigt mycket artilleriradarsystem som ska lokalisera mot motståndarens radar tidigt, som gör att du antingen kan sticka för du har en liten tid på dig medan det, det där är på väg över. Eller att du kan faktiskt också skjuta tillbaka mot den platsen snabbt. Så, att, så att det är någonting som vi har i vår portfölj som är väldigt attraktivt. Så det glömmer man att det säljer vi ganska mycket av eh, till länder som vill donera till Ukraina, men också till deras försvar. Det är en viktig del i hela det här. Och, eh, du har varit inne på det lite grann med eh, granatgevären. Mm. Jag antar att det är Carl Gustaf systemen. Ja, vi har egentligen något som vi kallar i Sverige för pansarskott, som är 84. som är en mer en lättvikt och en enklare variant av en engångs-antitankvapen. Eh, och så har vi något som heter NLAW, som är, har stått väldigt mycket om i tidningen, som är väldigt avancerad, en extremt avancerad eh, engångs-antitankvapen. Eh, och så har vi då Carl Gustav, som är ett, ett klassiskt vapen från, från sent 40-tal som, som du kan ladda med olika typer av ammunition beroende på, på behovet, som kan vara avancerat till mindre avancerad ammunition. Något jag har reagerat på också är i det här kriget hur otroligt mycket material som går åt, hur mycket som förbrukas. Har det någonsin skiftat i och med storleken i kriget, att det är mer fokus på kvantitet än kvalitet? Det är väldigt effektivt att skicka mängder av jättevilliga drönare väldigt tydligt skjuta ner. Massa andra sådana grejer. Det där ska du nog fråga någon, någon expert inom krigsföring på. Men, men jag själv kan liksom så här spontant reflektera, och jag är ingen expert på det här, ska jag säga då. Det är väl att, att om du fastnar som man har gjort och du har svårt med att hitta personal eller avancerad teknik, då blir du lämnad med det som är enkelt kvar. Så, att, så att, fanns det väldigt mycket avancerad eh, teknik att kunna utnyttja, då kanske man hade använt det mer. Nu har ju inte Ukraina så mycket avancerad teknik. De har inga en bra stridsflyg som är avancerat. De har inga F-35 eller Gripen och sånt där. Så de är liksom de är lämnade med det. Men, men, och, och Ryssland har nog sina svårigheter också. Det har vi ju sett på personal, eh, som soldater. De får ju ta fångar och ge dem stålar. Alltså det är hemskt eh, att höra hur, hur, hur världen ser ut och skicka dem till fronten. Så att det finns ju ett problem här eh, och då, då kanske det inte finns så mycket utrymme för den här mer avancerade. Om man då går in på eh, möjligheter för SABO förvärva. För det, ni går in i lite bolag lite då och då ni har många samarbeten här och där. Men med större order, med större omsättning, med större vinst, det är så starkare blir balansräkningen. Tänker du att ni på sikt ska fokusera på att höja utdelningen och ge tillbaka dem där? Eller har ni många områden ni redan nu ser, det här kommer att vara intressant att investera i, så ni ska investera i på nytt? Hur tänker du på den strategin? Det där är en jättebra fråga. Vi har en väldigt stark balansräkning så då kommer ju frågan automatiskt. Och, och vi har sagt att när det gäller utdelning och utdelningspolicy så har vi en nu. Vi ser inget skäl att förändra den just nu. Om det ska göras över tiden så, så kommer vi att komma tillbaka med det efter liksom diskussion i styrelsen. Men vi, vi tittar på förvärv och vi jobbar med att, att se vad vi kan förvärva i den här nu, eh, konsolideringen som, som kan ske i den här marknaden, men också med den tillväxten vi har. Och då tittar vi på teknologi. Vilken teknologi skulle vi behöva eh, få in snabbt som skulle kunna hjälpa oss att komma vidare snabbt? Det kan vara inom det här du pratar om, system och sensorer runt drönare. Det kan vara andra saker också. Eh, eh, var kan vi fylla liksom gap i det som är framtidens eh, strids, eh, områdes, liksom, behov? Det andra är om vi kan skapa kapacitet. Man skulle kunna tänka sig då att ja, men skulle vi kunna köpa någonting som, som gör att vi kan göra fler granatgevär och göra dem i ett annat land så vi får lite eh, bättre uthållighet ifall det skulle bli problem, men också närmare en av våra stora kunder som kanske är i USA i det fallet. Då kan vi göra någonting på den, den sidan för att skapa mer kapacitet. Eh, och, det, och Det tredje är att, att eh, vi tittar på, det, när vi gör förvärv, om vi kan komma i, närmare in på en marknad i ett visst område. För Det, är, det, här, är, det, här, är ju, det här är produkter som, som kräver att vara väldigt nära kund, säkerhetspolitik och det kan vara politik i övrigt också. Och Då gäller det att ha ett hat fotfäste in och ett förtroende. Man bygger liksom förtroende. Och kan du förvärva någonting som har ett förtroende inom undervatten så kanske vi, det vi har i övrigt på undervatten är lättare att sälja till det landet. Så det är också ett sätt vi tittar på. Förvärv. Men vi tittar på mycket förvärv och, och jag hoppas vi kommer kunna göra förvärv inom det här nästa år genom att, att, att äh, jobba med det. Vi vänder på steken. Mm. Vi har fått en tittarfråga om risken att till exempel ett kinesiskt bolag skulle köpa aktier i Saab och därigenom få ett inflytande och eventuellt så det till tekniken. Hur ser du på den risken? Är det först och främst, är det möjligt? Liksom? Alltså alla kan ju köpa aktier på börsen, det är ingenting vi kan stoppa. Så att om en kinesisk fond eller något annat köper 2 eller 3 procent av aktierna, det kan ju inte vi göra någonting åt. Um, um, hur de ska få inflytande är ett större problem kanske för dem. För att, för att alla aktieägare har ett inflytande, men du måste nog ganska, köpa ganska mycket aktier i Saab om du ska få. Vi har ju en stark ägare i Investor och, och, och Wallenbergsfärens bolag, så att det finns ju en, en viss grogrund i det. Och sen så när det kommer senare så, så i slutändan, om man skulle överdriva det här säga att de skulle köpa upp Saab då skulle nog kunderna sluta köpa. Och mycket av tekniken är samägd, så den skulle försvinna. Så att jag tror liksom det, det finns ett inbyggt skydd i de flesta försvarsbolag. Det, det är så det systemet är uppbyggt. Det är inte så himla enkelt som det är i den privata sektorn i övrigt, där jag kommer ifrån, där man faktiskt kan förvärva och bara ta tekniken och flytta. Du kan inte ens flytta en teknik från Sverige till ett annat land utan ett godkännande. Som jag sa om kamouflagenätet, det, det, är alltså, det finns ett inbyggt skydd i hela systemet som gör att det inte är lika enkelt eh, i den här världen. Om man tar en politisk risk, eftersom det här är, och då menar jag eh, inhemsk. Det alltså mm. kan vara olika regeringar. Eh, kanske om några år så kommer en regering som tycker att vapen är något som är dåligt och vi ska ha mindre av det, mm. vi ska inte exportera och så vidare. Hur ser du på eh, den risken? Går den att hantera? Att vi har hanterat den i många år. men Vi har ju haft en situation där vi, vi kanske inte har haft riktigt det stöd för export som vi har, har tyckt varit bra. Och, och Vi har faktiskt i hela Europa haft en anorexia inom, inom försvarstänkt överhuvudtaget. Och det gäller både totalförsvar, civilförsvar och militärt försvar om vi ska vara ärliga. Och det har vi fått ett, ett starkt uppvaknande på nu. så att det är, är inget nytt för oss att jobba med det. Eh, sen hoppas jag att, eh, som man alltid gör, att vi drar lärdom av att, att det är alltid bättre att ha en ordentlig, bra, jämn eh, portfölj än att hålla på och gå ner i en anorexi på 30 år. Sen ska vi göra en överdriven period i 20 år, sen ska vi ner igen. Att man faktiskt hittar ett bra balans. Vad är det vi behöver för att ha, över tiden, ett, ett bra sjukvårdssystem, ett försvar, skola och i alla de här elementen att, att politikerna tänker till. Um, och um, Det får vi ju se. Förhoppningsvis blir våra politiker lite mer långsiktiga i sitt tänkande än vi kanske har varit de senaste 10-15 åren i, i Europa. generellt. Och Det är en privat syn jag har, att, att man, man bör liksom fundera på långsiktigheten i, i sina beslut och, och, och vilka saker vi behöver komma överens om över gränserna, blockgränserna för att faktiskt få ett välfungerande Sverige, precis som en ledningsgrupp i en koncern. Vi behöver komma överens om saker som är viktiga för att Saab ska vara starkt om 15 år och inte bara min enhet ska må bra nästa år. Så att det är extremt viktigt att, att det ledarskapet finns. Christian, nu är tiden ute. Vi har betat igenom flera tittarfrågor. Jag har betat igenom många av mina egna frågor. Stort tack för att du var med. Och när den här intervjun kommer ut, då har vi fått en Q2-rapport från Saab. Så att då vet ni tittare även mer uppdaterad information än vad jag vet i alla fall just nu. Så att, eh, med de orden så säger jag eh, tack för det här avsnittet. Vi är tillbaka i mitten av augusti. Jag kommer med mer info om avsnitt 500. Missa inte det. På återseende! Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och Dessutom, vill du se mer, så har vi fler videor här borta. Klicka!